Snart är den här, Lisebergs nästa vrålåk, Helix. Först nästa säsong kan man åka med den. Men nu har Lisebergs vd gett oss en exklusiv visning av den kommande åkattraktionen. Det här det är vagnen till vår nya Berg-och-Dalbanen som vi öppnar 2014. Vår största attraktionssatsning någonsin, 200 miljoner kronor. Och också den största Berg-och-Dalbanen vi någonsin har byggt. 1,4 km lång, man är upp och ner 7 gånger. 54 meter hög. Och en prislapp på 200 miljoner kronor. Det här är Berg-och-Dalbanernas Rolls Royce, så vi är ganska stolta över den här vagnen som kommer att stå i parken hela säsongen. We'll be right back.